Det är en fyrkant. Ja, fast alltså, du vet ju att det inte bara är en fyrkant. Va? Men vadå, alla sidor måste ju vara lika långa. Annars blir det en rektangel. Jaha, ja, men det visste jag väl. Mm. Ja, men nice, skriv det. Va? En fyrkant med lika långa sidor. Mm. Hade vi inget mer nu? Soft. Fast det kan ju inte vara så simpelt. Finns det inget mer vi skulle kunna säga om en kvadrat? Jo, men vad fan, alla sidor måste ju... Nej, alla vinklar måste ju vara räta. Ja. Mm, skriv det. När vi lär oss matematik är det en jättebra metod att resonera högt och prata om problemen och uppgifterna som vi ska lösa. Då krävs det att känna till de matematiska begreppen, förstå deras innebörd och inte minst sambanden mellan dem. Men det finns ju även kvadrater i andra sammanhang. Typ som kvadratmeter. Ja, precis. En lägenhet är till exempel x antal kvadratmeter. Mm, jag tror att min mammas lägenhet är 63 kvadratmeter. Ja, det kan vi ta med. Fun fact. Ett bra tips för att komma ihåg de olika begreppen är att försöka associera dem till vardagen. Har jag kanske hört det här tidigare i något annat sammanhang? Eller kan jag helt enkelt skapa en ny egen association? Ett annat tips är att lyssna till andra som pratar matte. Be till exempel en klasskompis förklara ett mattetal som du själv inte lyckats lösa. Kanske har kompisen något knep som du inte känner till. Är det så enkelt? Det är så enkelt. Och man kan även tycka... Ett knep för att öka förståelsen för de olika begreppen och sambanden mellan dem är att använda sig av en så kallad tanketavla. Du gör så här. Starta i ett av de fyra fälten. Skriv ett tal, till exempel 5, 3 gånger 3 eller 12 plus 24 på ett papper och lägg i symbolfältet. Gruppens uppgift är sen att göra egna tolkningar av detta i de tre andra fälten. En berättelse i ordfältet, en passande bild i bildfältet och ett föremål i föremålsfältet. Genom att uttrycka samma matematiska idé på olika sätt i de olika fälten tränar du på att kommunicera matte. Och matte finns ju överallt. Se alla tillfällen och prata om matte som en chans för dig att få ännu bättre koll på det matematiska språket. Så, ha med dig de här tipsen. Ha koll på de olika matematiska begreppen och sambanden mellan dem. Resonera högt med dina klasskompisar. Att lyssna och förklara för andra kan ibland vara nyckeln till att förstå. Associera begrepp till vardagen. Testa och använda dig av en tanketavla. Då övar du dig på att kommunicera matte i olika former. Alltså rektangel eller kvadrat så är det, vadå, 360. Ah! Oj. Oj, gick det bra? Är det okej? Nu vet jag i alla fall att det där är 0 grader. Mm, kan vi ju skriva ner. Nej, men gick det bra? Se den spattiga haren, hur den jäktar, gissar, studsar och springer åt alla håll samtidigt. Utan att någonsin...